Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin får värma lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Svett i lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.